Då ska vi titta lite grann och börja fundera kring hur planerar vi och hur jobbar vi med ballast? Det första vi måste ta reda på det är ju själva fartygets olika nollpunkter. Eh, först så tänker vi ju normalt sett på VCG, alltså det vertikala från botten upp till den här tyngdpunkten eh, och vi måste ju då utgå från aktuellt fartyg och just nu är det 15,56 meter, vilket innebär att all last som vi stoppar in under det har ju eh, en positiv verkan, alltså det, det sänker VCG. Sen har vi LCG Alltså långskeppsled, det är ju det här som egentligen kanske är mest intressant när vi jobbar med ballast. Just nu är det på 101 meter och det rör sig inte särskilt mycket, så någonstans runt 100 meter. Och sen så har vi i sidled, transversal och det ska ju vara 0. Sen kan det beroende på om vi har lite slagsida så kan den ligga lite grann förskjuten åt ena sidan, men i princip noll där. Det är där tyngdpunkten i, i bredden ligger om man säger så. När vi börjar titta så har vi vissa grundinställningar. Vi ska ha tankar för att köra healing och vi ska ha tankar för att köra trim och de är i princip fasta alltid. Och om vi börjar titta på healing så ska vi ju då ha tankar som har så stor effekt som möjligt på att flytta ett ton från ena sidan till andra. Och här har vi översikten och då ser vi att BW ballast wing tanks. Det är ju de som ligger längst ut i sidan. De ligger lite grann högre upp också, en, en dubbelbotten botten längst ner. Då. Så wingtankarna är ju bra att använda som fasta healingtankar. För där har vi en effekt och det gör inte så mycket också i och med att de är höga eh, att ha lite slack i. Den. Det blir inte så mycket free surface moment. Vi kan också kolla på TCG i den här tabellen och de tankarna med störst TCG, alltså längst ut från centrum på fartyget, eh, har givetvis störst effekt. Så jag föreslår att vi använder 4 vingar och 5 vingar som healingtankar. Eh, det här när vi ska göra strategi och grundinställning här. Vi har då 4 120 som ligger för om eh, Longitudinal set of Gravity och femorna som ligger i aktorn så de borde inte ha någon effekt eh, på eh, trimmet heller. Så grundinställning 50 i varje tank, de är i princip lika stora. Ni får ju ha noggrann koll sen när ni har ballastloggan eh, så att det stämmer. Så då har vi healingtankar som vi kan jobba med på att få rätt på slagsidan. Just nu 3 graders slagsida åt babord. Så att eh, föreslå då att vi minskar mängden vatten på barbordssidan och ökar mängden vatten på styrbord. Eh, I verkligheten så bara pumpar ni från en sida till en till den andra och så ser ni vad det blir och så stoppar ni ju när eh, ni ligger på rätt. Eh, nu när vi jobbar digitalt här så får vi testa lite grann med några siffror upp och ner så att det blir eh, rätt. Så jag börjar testa 2080. Det stämmer inte riktigt. Vi har fortfarande lite grann eh, slagsida. Men jag är nöjd med den för tillfället. 0,3 och ett är ju inte särskilt mycket. Nu ska vi titta på trim. Då ska vi ha så stort och litet LCG som möjligt vi har förpiken ett stort LCG och aktorpiken ett litet LCG. Förpiken är mycket större än aktorpiken. men tanken är att vi ska ha samma mängd vatten i ursprungsläget som vi pumpar fram och tillbaka mellan förpik och aktorpik. Eh, bara för att justera trimmet. Och det här vi om att finjustera trimmet ett par centimeter så att utgång från aktepicken, rummar strax under 200 så lägger vi 100 ton i vardera tank. Så här har vi nu en grundinställning där vi kan finjustera slagsidor. vi kan finjustera trim när vi närmar oss en avgångs eller ankomstkondition. Då. Nu är fartyget Bunker har vi, samma sak som ni har projektuppgiften. Men vi har ingen last så vilket gör att det ser väldigt, väldigt, konstigt ut. Men det är ett bra övningsexempel. Utmaningen här ser vi att vi har ett aktuellt trim på nästan 3 meter och den larmar då för att vi har ett för litet djupgående förut. Vi måste för att nå kriterier och det är för att det här fartyget är byggt då så måste vi landa på någonstans 7,7-7,8. Så det första vi ska göra nu det är bara att vi ska få in mycket vatten. Vi ska liksom få ner fartyget. Och när vi då letar tankar för att få ner fartyget så ska vi ju då hitta tankar som har ett lågt BCG, alltså bottentankar. Vi ska gärna hitta tankar som inte har någon TCG, alltså ingen påverkan och då ser vi att då är det ju centertankarna här. Trean center, femman center, sexan center. De är stora tankar långt ner i botten. Det enda de gör egentligen, det är att jag får ner fartyget, jag får ett större djupgående. På samma sätt sen när jag har fyllt med jättemycket last så kan jag liksom pumpa ut dem för att minska djupgåendet. 3 eh, har ju en trimmande verkan förut och femman och sexan aktor så att jag tar 3 och jag tar femman då. Med tanke på att de här i princip jämnar ut sig då. Jag säger att jag fick ju ett ökat djupgående, men jag har ju fortfarande väldigt mycket trim-aktor då och det var ju för att de här tankarna tog ut varandra. Så nu vill jag ju fylla mer vatten i förskeppet och då skulle LCG vara över 100 och gärna ganska stort. Och så vill jag ha ganska stor volym också så att det händer någonting för att jag har ju nästan en meters ökat medeldjupgående jag behöver jobba med. Jag tar till exempel tvåans barbord och tvåans styrbord. Det är 1500 kubik, lite mer. Och nu börjar jag se en effekt. På de, på de två tankarna så ökar jag djupgåendet med 40 centimeter. Jag fick en minskad trim. Jag har ännu inte riktigt nått mina målvärden, men det börjar närma sig. Jag behöver ungefär minst lika mycket vatten till. Jag har ju ett så jag kan ju fortsätta jobba med sidotankar i dubbelbotten och då har jag ju 3 och fyrens par här och välja mellan. Jag skulle kunna köra ettorna men de har alldeles för stor trimmande effekt så att jag testar och börjar med 4 se vad som händer. Fyrorna förbättrade ännu mer. Jag fick ett större djupgående. Jag har fortfarande ett ackler och nu fast nu bara på 0,9. Så fyrorna var bra. Och nu lärde vi oss då det här att lite grann för om mittpunkten 100. Dubbel botten. Sidotankar. Hade en bra effekt. Treorna är ju inte så stora. Uh, så att jag tar dem. Så vi ser vad som händer nu. Vi fick ner en 775 nu börjar vi närma oss ett bra medeldjupgående. Vi ligger fortfarande lite grann för långt på aktorn uh, 0,57 för att fören uh, ska komma ner. Så nu ska vi hitta någonting som är lite liksom förom men inte har sådär jättestor effekt som de tidigare tankarna för nu börjar vi närma oss slutskedet. 3 och 4 har funkat bra så jag fortsätter med samma koncept. Nu har jag inte fler dubbelbotten så jag får gå ut i sidorna istället så jag tar sidan 3 och så kollar jag sen, nu blev ju allting bra i fönstret. Jag har ett medeldjupgående på 7,9 vilket uppfyller alla våra kriterier. Jag har ett trim på 0,06 vilket är ett alldeles utmärkt trim och jag har en slagsida på 0,2 styrbord. Så det här är liksom grunden, grundkonditionen. Vill jag nu och finjustera så att fartyget ligger exakt i venkil och helt utan slagsida. Så flyttar jag några ton vatten mellan förpik, aktorpik och trim. Och samma sätt här. Nu bara pumpar ju ni. Här i datavärlden så får vi ju testa lite olika värden och se vad det blir. 50 ton flyttar Det blir alldeles för mycket. Vi testar 20 ton istället från ursprungsläget 100-100. Och då landar vi exakt på kil. och för att göra det riktigt vackert så ska vi givetvis justera vår lilla beräknade slagsida på 0,2 också. Jag behåller gärna femmorna med 50-50 för att liksom ha kvar dem då. Så att jag liksom maxar, om man säger så, ett par innan jag börjar köra nästa par med healingtankar. Ups, det blev lite skrivfel där. Nu ska vi se så att vi kommer tillbaka. 21 och 79. Nej, det räcker inte. Vi får ha lite större effekt så vi testar väl 78, 22. 0,1 inte riktigt där ännu. Vi tar i och så ser vi vad som händer. Så. Fartyget uppfyller alla kriterier. Even-Keel, ingen slagsida. Dags och börja jobba vidare. Jag hoppas ni förstår strategin bakom att ni tänker till eh, när vi jobbar med våra tankar. Eh, jag vill även ta, uppmärksamma er på att ta en titt på free surface moment. Eh, det får inte vara, ett, vara stort. Fria vätskeytor är allmänt sett jättefarligt. Eh, Okej, okay. tack så mycket.